De kallar sig anarkister, kommunister, trotskister, stalinister, marxister, leninister, marxist, leninister. Och de säger sig vara idealister, men ge mig ett politiskt kompass så pekar ju din plats snabbare än du kan säga vit medelklass. Och bara för att du gapar som resten av de här lallarna skiter i att raka dig under armarna, marscherar med en raised fist, det gör inte dig till feminist. Och visst är det kul att chatta med dina vänner om utanförskap, plugga 30 poäng genusvetenskap, men du vet och jag vet att detta så kallade engagemang endast är ditt alibi för sociala statussammanhang. Och snälla, för Guds skull, snälla, låt mig inte börja med Rastasvennen, min personliga favorit, lika fast som granit, hyser ett förakt mot hans självgoda prakt. Klipp dina dreads, mannen, du är inte svart. Åh, vad intressant att du är vegan, grattis, du följer samma trend som resten av stan. Snälla, säg mig hur arbetarklassens kur vilar på att du har skabbigt hår och inte äter djur. Men tyvärr, idag utgör dessa människor arbetarrörelsen, för alla riktiga arbetare verkar dessvärre ha lockats av kapitalistisk förförelse. Jag proklamerar en frigörelse från denna skadegörelse som åsamkats av ett gäng briljanta fjantar som burkpantar och kallar sig själva för militanta. Den här jävla svennevänstern som en abstrakt scen ur vilda västern, men istället för pistoler och hästar skjuter de tomma ord, de våldgästar rättvisans enkla koncept. Är detta vad det innebär att vara revolutionär? Är detta vad kamp innebär? Nej. Jag går hellre i exil. Jag söker amnesti hos politisk apati. Jävla svennevänster.